Tjena, jag heter Niklas Dagwall och jag är huvudsakligen avfotograf och nu är jag också musikkompositör till filmen Hashtag Gärdet. Det börjar en vacker solig vårmorgon när vår regissör Lian Wikström kontaktade mig. Vi hade filmat en del grejer tidigare tillsammans och han undrade om jag ville vara med och filma på den här filmen under min semester, och jag tyckte väl att det lät som någonting ganska roligt att göra. Så jag tackar ja till det här, och jag har väl fortfarande inte riktigt förstått vad jag tackar ja till. Den här produktionen har ju varit väldigt speciell, måste jag säga. Jag fick spendera en sommar med ett gäng underbara, intressanta och speciella människor. Kommer att tänka på en dag när vi kom hemifrån en lång inspelningsdag. Jag och våran kameraoperatör och regissören. Vi var på väg tillbaka till kontoret. Vi skulle låsa in grejerna för dagen. Så gick vi och snackade om en av skådespelarna och att han lät så roligt när han sa en replik. Och helt plötsligt så utbrister jag: fan, det luktar tältpåse, säger jag. Och jag har inte ens någon luktsinne. Jag har inte haft luktsinne sedan födseln. Jag vet ingenting om saker och ting luktar. Alla brister ut i skratt naturligtvis, för att jag är ganska rolig på det sättet. Och när vi kommer fram till kontorsdörren, när vi ska låsa upp och låsa in grejerna, så under dörren så ligger det ett foto instucket på den här skådespelaren som vi gick och pratade om. Bredvid den här fotot så ligger det en tältpåse. Jag vet fortfarande inte riktigt om den här produktionen har hänt på riktigt. Gärdet, hashtag Gärdet har ju varit väldigt speciellt på alla sätt och vis. Vi har ju ingen av oss som har jobbat har varit speciellt, alltså, professionell. Ingen av oss, eller väldigt få av oss, har jobbat i branschen tidigare. Jag har jobbat som kommunikatör om dagarna, och våra skådespelare har ju varit vanliga människor som bara har varit sig själv framför kameran, och jag har bara haft väldigt engagerade människor. Ett otroligt engagemang som man kanske inte ser hos professionella skådespelare, jag vet inte. Eller professionella filmarbetare i största allmänhet. Och det har varit vansinnigt lärorikt. Gärdet, hashtag Gärdet är ju väldigt speciellt i och med att det här projektet har inte riktigt ägts av en enda person, utan det här har liksom ägts av alla som är med i skapande processen på något vis. Och jag tror att vi alla känner lika starkt för den här filmen tack vare att vi alla har, att vi känner att vi har varit med och gjort det här till vad det är. Nu ser jag, som många andra, fram emot premiären. Jag sitter och skriver noter för fulla muggar för att den ska bli klar så att ni ska kunna se den 29 augusti.
På YouTube kommer den att släppas. Länkar kommer att finnas överallt, över hela nätet, på sociala medier. Överallt, du kommer inte att missa det. Vi kommer att sitta i Kilafors biograf och se filmen tillsammans med er. Och ni kan följa med oss via en livesändning som kommer att starta klockan 17 den 29 augusti. Hoppas att vi ses. Vad gör du, Liam? Vad gör du? När jag och vår eminente regissör jobbar med ljudläggning så var vi ute i skogen och stal en säck med grus och en bit skog. Jag tänker ju inte nämna det av vem. Vi packade ju ner den här skogen i en V-låda, slängde in den i bilen. For iväg till studion i Bollnäs och ställde oss där och trampade i den här lådan med skog och spelade in med mikrofonen. Det kan vara bland det märkligaste jag har gjort i mitt vuxna liv.